Det kommer finnas GPS-puckar också som kompisen har i en ficka. Och den... Så jag tror på kan vi photoshoppa in Anna? Ja. Ja. Kommentarer på det. Borsta sport med Pepsodent. Ja, så är det. Attityd, attityd. Tack. Jo, han var det. Där borta. Sån... Oj, ta Göran då. Gå fram här och så. Ja, men det är bra så där, vet du. Och bättre bil. Ja, akta, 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 akta. Så ja. Där var det. Vi kan bara glida fram lite grann. Så lämnar vi lite plats för dem bakom oss. Lycka till! Ha så att ställa lite solen på er! Ja! Ja, ja så jätteroligt! We'll try! We'll try hard! Är alla ettan klar? Trean klar. Då så. Puttar vi ut. Yes. Lycka till. I morgon. I morgon. Färdiga. Ro. Lugnt och fint. För Lasse! Och så var det fikapaus. Färdiga!
Imorna. Ro. Håll takten. En åtta där. Ja, det är bra. Fortsätt. Ja, dessa vätskepauser. Vad fan Peter, har du köpt den i USA, den kepsen? Mm. En sån där med skärmen bak. Då får du tag i den. De är inte lätta att få tag i. Ser du Göteborg? Jajamän. Här har vi alla broar. Det luktar bensin. Ska ni ha släp? Vi är snart under järnvägsbron. Var öppnar åt oss då? Det är broöppning. Ja, de öppnar för oss. Marieholmsbron. Marieholm. Bra! Här har vi sålda! Ja. Bara sista 100 meterna kvar! Thank you.
meter, 200 meter kvar. Bro. Det är bra. Tack. Nu har vi tränat en gång. Då tar vi andra vägen. Hur känns det? Göran? Ja. Är det bra? Nej, jag har ont i rumpan. Ja, det kan du gott ha. Ja, det kan du säga. Ja, jag är kall om fötterna. Det är skitjobbigt. Vilken tid fick vi? Ja. Vi fick 14:43. Ja, det är helt okej. Jag släppte inte årorna. Okej, vi tar oss in till kanten där borta. Backa med vänsteråran. Då ifrån Göteborgs rotförening. Hej, ska du berätta lite hur det har gått idag? Jo, det var en skön förbidrag. Ja. Och du heter? Johan Larsson. Johan Larsson. Ja, just det. Det är du som är lagledare. Precis. Allting. Ja, men det var kul att vara med. Det var huvudsaken. Ja, precis då. Men med den äran ändå. Ha, hur var det? Ni gjorde en kustrådsfyra? Yes. Vi hade 2-4 i år. Nej, det var uppenbart. Ja, precis. Och så har vi Peter Mattsson här. Ja, men. Ja. Syns det? Jajamensan. Ja, hur är läget? Jo, men det är bra, tack. Det är bra. Det var ju kanontid. De kunde ju släppa lite mer vatten och fler saker. Du vill ha lite mer medströms? Ja, det hade varit väldigt bra. Bra. I damklassen. 4 med styrman. Emilia Holmqvist, Anna Jansson, Louise Kloss, Hanna Landin och Karin Rönta. Guldmedaljer. 20 000 meter rodda mellan tror jag att man kunde köra. Så nu är idén att köra 2 timmar då? Ja, exakt. Nu blir det 2 timmar körning. Sitter du bra, Lasse? Ja, han gillar min höft. Ja, nej, det är mera axel. Jaha. Nej, alltså min axel. Så. Din axel får du sköta själv. Ja, men... Basta. Okej. Okay. Oh.